before the Expendables, before John Wick, before time itself, there were... Det här är alltså Urgut. Och det här är Urgel. A journey into the Amazon. Nu står vi här i Amazonas. Filled with danger. Jag kan inte röra benen. Jag kan inte röra. Nej, giftet sprider sig. Action. Slakta av en jagar blisplats genom skogen. Suspense. Kolla där! Kolla! Danger. Jag fick tag i en rot här. Conspiracies. Jag känner att det luckar lite konspiration här. They will face it all. The ancient magic of a mystical race. A crazy scientist. Ja, mein Name ist Dr. Mengele. Und ja, jag är här på en liten expedition. Aliens walking among us. Är det sant att du egentligen är utomjording, Björn? A movie that will constantly make you ask, why is it summer in one scene, and then autumn in the next? Titta! Critics call it bold, exciting, life-changing, and also stupid, and a complete waste of time. Det här är Urgut. Och det här är Urgel. Som säger tack och hej då. Ja, det var en ganska bra film, tycker jag. Ja, det var det. Sweden morning.